6107 eller 6110. Punkterna negativ 2, 4. Kan vi negativ 2 och negativ 4. 2, 4. Där. Punkten där. Och sen har vi 0, 0. Och sen 2. Om vi tänker så här. Har vi 1, 2 och sen 1, 2, 3, 4. Så har vi 1, 2, 1, 2, 3, 4. Det måste vara 2 och 4. Den punkten. Och 2, A ligger på en rätt linje, bestäm A. Så A måste vara 4.